Och det har blivit dags för mig att avslöja vem som är framtidens artist för maj månad. För hon är också med mig här på telefon. Och det är ingen mindre än Mint! En stor applåd för Mint! Hey. Hallå! Hallå Mint! Så här lyder motiveringen till varför du har fått utmärkelsen framtidsartist för maj månad av P3. Mint känns som en artist bortom Sverige med hennes nordiska vemod och psykedeliska indiepop som får oss på fall. Hennes fängslande melodier ger en modern nickning till 70-talet och är som jord för drömmiga solnedgångar. Framtidsartist maj månad i P3 är Mint! Det kändes helt plötsligt. Kan man få den där gingen med oftare i livet? Jag kan skicka den till dig så kan du ha den på telefon och badra på den lite då och då. Vi tycker ju som sagt att du är framtidens artist. Du skrev ju 100 låtar i hemlighet innan du ens laddade upp några spår. Vad fick dig att kliva över den här tröskeln egentligen och dela med dig av de här låtarna till världen? Jag kände nog, eller det var 10 år som jag kände att jag inte riktigt kunde sjunga. Och sen så, när jag hade skrivit så många låtar så gick jag runt och lyssnade på dem i Victoria Park och jämförde med de svenska artister som jag tyckte var sämst. Och så kände jag att det började liksom låta bättre på något sätt. Och sen spelade jag för min kompis Theo och så sa han, kör. Och så körde jag, typ så var det. Mm. Din musik har ju beskrivits på flera olika sätt av recensenterna. Det är pop, det är rock, det är psyk. Tidigare har det varit liksom lite elektro, R&B. Åt vilket musikaliskt håller du på väg nu med den här skivan som kommer snart? Det är väl lite mer liksom live-anpassat. Det känns som att jag dras mer och mer till att spela in analogt och vill att allting ska låta ganska organiskt. Så jag har liksom gått bort lite från det här elektroniska. Men jag tycker bara att det är så kul att spela live och det är roligt att liksom få in det i inspelningarna. Vi ska ju få äran att premiärspela en av dina låtar från plattan. Den är osläppt ännu så det blir världspremiär. Vad kan du berätta om låten So Lost? Det är ju den låten som är lite mer elektronisk dock. Men, den gjorde jag hemma i mitt sovrum ganska snabbt. Jag vet inte, den handlar väl om någon slags förvirring i ens existens och i samtiden kanske. Eller någon, jag vet inte, där någonstans. Vi lyssnar på den. Här kommer den. Det känns som att du hämtar mycket inspiration från liksom, ja men, visuals och film och konstnärer för den delen också. Är det någon favorit? Har du någon favorit? Gud, jag har så många favoriter. Jag har alltid gillat lite så här Egon Schiele, alltså lite dissonans i både konst och musik när det känns lite skevt. Just det. Så. Jag tycker ju inte att din musik känns skev någonstans. Tvärtom får man ju väldigt så jag känner mig väldigt varm och typ lite så här omfamnad när jag lyssnar på din musik. Så synd, då har jag misslyckats. Sorry. Det kanske säger mer om mig egentligen än musiken för den delen. Och här idag så har vi lite temat, vi snackar om såna här härliga sommarnätter och vilken musik man spelar upp, tycker att din musik passar toppen. Men vad har du för sommarplaner, är vad jag vill komma till och fråga. Förhoppningsvis spela en hel del. Och sen håller jag på att jobba på nästa skiva. Så jag tänker bara jobba så mycket det går och sen hänga ut i skärgården en del. Hur ligger vi till med nästa skiva redan då? Helheten är väl ändå ganska klar. Jag vill göra liksom ett studioalbum och spela in allt i samma veva för första gången med mitt band. Så det är planen. Ett stort projekt. Spännande. Ja.
Ja, vad kul. Jag önskar dig lycka till med det. Grattis till utmärkelsen. Så ska vi tack ta och lyssna på titelspåret på ditt album Lonely Beach då, som vi får snart. Yay. Tack så mycket. Tack snälla Mint.